itur det här lite grann. Är ni redo? Jag är redo. Att hjälpa en person som ramlat upp igen är ingen höjdare för ryggen. Nu har kommunens hemtjänstgrupper fått ett nytt hjälpmedel. En batteridriven så kallad lyftstol. Att vi kan använda den här istället för att lyfta ifrån golvet som gör att vi skadar axlar och rygg. Förr har vi haft vårdbälten och vi har fått lyfta axlar och så här. Och då har vi kunnat gjort illa oss själv. Även brukaren har gjort illa sig. Men det är ju personal som har varit sjukskriven länge som har skadat sig för att hjälpa folk upp. Då kan man åka. Så färre sjukskrivningar kan man räkna med nu? Ja, det skulle jag säga. Absolut. Så den här är ju väldigt billig jämfört med sjukskrivningar. Sådär. Jag tycker inte att det är någon dyr kostnad, eller 40 000 faktiskt. Om man tänker på vad mycket den besparar. Mm. Och ni har den här på laddning hela tiden här i hemtjänstlokalen? Ja. Ja, vi har en bestämd plats här så alla här i Stöde vet ju om natten och kvällen vet om att den är här på laddning. Alltid. Och när den behöver användas så har man den i en väska och bara bär ut den då till? Ja, då har man två väskor, en med motordelen och en med de här delarna. Mm. Så bär vi ut den i bilen. Det finns även en USB-kabel så man kan ladda den i bilen. Om man skulle behöva.